throw that shit, man. Can I get it? We need that. Åh, fuck, vad fan har du köpt? Tyst, ingen får veta. Men de ser ju dig. Ingen får veta. Det ser vi också. Ciao. What's up? Polis. Det är polis. Polis! Polis! Vad är det? Vad gör vi? Vad gör vi? Vad gör vi? Nej! Jag kommer inte! Åh gud, nej! Jag vill också! Ingen vet inte. Åh gud, nej! Åh nej! Åh, vi kommer bli våldtagna! Åh gud, jag hade inget skott Jag fick inte ens ett. Fuck you! Nej, jag fick mig! Han, Eddie! Have a nice day! Sköt du kaffe? Jag sköt kaffe! Din jävla kaffe! Bang! Åh gud, det är perfekt! Fattar du? Är det för... Då survives du. Negate runner. Alltså, när du gled ner dig, jag trodde jag skulle dö av skratt. Är det? Åh, jätteroliga omringar utav båda. Nej, jag dör! Rädda mig! Hur kommer man kasta nu då? Jaha, man kastar så. Då fattar jag det. Då fattar jag. Stopp, polis! Kom igen! 5 sekunder! Perfect! Jumper! Oh shit! Perfect! Yes! Yes! Oh, fy fan! Give me my money, bitch! Any similar to an actual person, living or dead, is Spice Girls. Nej, nej! Vänta, ska du inte byta, Gabbe? Nej! Nej! Ja, 13-35 blev det. Va? 13-35 blev det. What the fuck, this is worse than my last vacation. Oh. Det blir lys. Ambush! Han kommer med katana, så går med någon jävel bakom. Perfekt! De tog upp någonting. Helvete! Jag är död!
Kappen kommer nu! Jag lever! Vad gör du? Jag vet inte, men jag lever. 4, 3, 2, 1, 0! Nej, yes! This is worse than yes. Malefication! Du lever! Va? Jag lever! Ja, oh, jag var för det. Är det? Ja, för akta! Jag ser bara att du laggar för det. Jag vet, jag håller på att Why does this keep happening to me? Or I'm just a regular guy.